Och då ska vi ha ceremoni i vinnarcirkeln för Agria och Åbys B-tränare och Monté-förenings månadens häst B-tränare i mars. Och det är Louise. Stort grattis. Ja, tack så jättemycket. Det känns fantastiskt roligt. Vem är Louise och varför är det så kul att vara B-tränare? Det är jätteroligt. Jag jobbar på dagarna och tränar hästarna när man kommer hem. Vad jobbar du med? Jag sköter djuravdelningarna på en granngårdenbutik i Falkenberg. Och när det är mörkt när man åker till jobbet och mörkt när man kommer hem från jobbet, är det alltid så himla kul att sitta och köra hästar då? Nej, det är det verkligen inte. Det är lera upp till knäna och det är... man är trött och hungrig. Och... Men det är kul när det blir så här. Och ni jobbar ju verkligen hårt och tränar hästarna för mars månad. Var ju en väldigt bra månad. Berätta lite om den. Hela förra året var i princip helt nattsvart. Det gick ingenting och man undrar om man ens kunde träna hästar längre. Då är det desto roligare när det släpper. Är det någon häst du känner att wow, i år blir det åka av? Jag pensionerade ju två stycken, I Believe in America och Nilly Sonna förra året. Så nu är det bara Lucia som tävlar. Så har vi två treåringar som vi hoppas på till hösten. Det låter rätt spännande. Ja, det tycker jag. Vilket är drömloppet som du vill vinna i år? Jag vet inte. Vi satsar lite på Rebuffs storserie här nu. Men det är väl inte rätt klass varje gång. Men vi startar det så ofta vi kan. Stort lycka till där och grattis! Tack så mycket. Tack! Louise Vermeire, Agria och Åbys B-tränare, Monté-förenings morgens B-tränare i mars månad.